Nej. Jag är Ja, en sån men... här lite mysig och kramgod kille som sitter och tittar på Farmen, förstår du? Med tubsocker och bena i kors och en kopp te i handen så här. Det är jag det. Och korsord. Och korsord, ja. Läsglasögon. Sen har jag vill se en TikTok-parodi på detta. På vad? Sätt dem på Farmen. Ja, oh, herregud, det är du. Ja, de på Farmen. Jag har ingen maut. Vi måste ha swish. Jag har ingen maut. Swisha mig två hönor. Det är skönt. Du drar till Marbella, eller? Hästarna behöver mat. Klo, Anjo, Rask, Krippa, Bumbi, Linnea, Julia, Liam, M i en lägenhet i 24 timmar. Ja, det är du. Ja. Och så livesändning också på det. Live 24 timmar. Herregud, alltså folket hade sett ut som gamar. Hade vi gjort. Jag är hungrig, jag dör. Hon kan ju sitta så här också. Och så skriver någon, vad seg du är. Jag har inte ätit. Och sen så ser man att hon får en swish. Vad gör ni idag då? Vad ni var idag? Då blir hon jätteglad. Vad fan. Vilka samtal. Åh. Vad gör du då, mannen? Va? Vad gör du? Jag sitter här och glor. Varför då? Ja. Eller, jaha, du gör samma grej som du gjorde när jag ringde. Ja, jag sitter här och stirrar rätt in i väggen bara. Aha. Jag bara sitter. Det var nog J som ringde. Gör en parodi. Men jag vet någonting som inte folk vet. Va? Ja. Vadå? Nej, ingenting. Jag vet någonting som inte folk vet. Nej, jo, men du vet den också. Men vad vet jag? Att det kommer någonting ikväll. Ikväll? Ja. Vad kommer ikväll? Parodi. Jaha. Ja. Ja, den blir rolig. Det blir jävligt roligt. Ja. Om det fortsätter vara lite ljust ute. Ja, men jag kan åka till Eksjö och börja filma nu. Nej, jag vill inte ha göteborgare i Småland. Vi vill vara för oss själva. Här i Småland vill vi inte ha göteborgare och skåningar och stockholmare. Vi vill vara själva. Det är en egen grupp. Ja, vi ska ha ett eget land. Småland kommer bli ett eget land där första torsdagen i mars kommer vara nationaldagen. Vem av er släpper en parodi? Hej mannen, hej, hej. Hoppas jag i alla fall. Bor för fan i Tingsryd. Ja. Bättre med oss vän. Nej, sluta nu. Vad är det nu för fel på skåningar om man tar väck? Ni har, ja, men ni har ju Linnaeus, eller hur? Ni har väl claimat henne? Nej, men det är ju fel på göteborgare. Jag tycker bara inte om göteborgare. Flingan tycker jag inte heller om. Det är, jag bara, det, vi liksom, vi kan samsas. Så, bara. Jag tycker inte om göteborgare. Tycker inte om. Mm. Han har bjudit ner mig några gånger, men sen så har han avbrutit den inbjudan. Ja. Ja. När det väl ska komma till kritan. Ja. Skåne har till varje live kränkt. Frölunda förlorade dessutom. A för att de var skitdåliga. Dream Team, Flings och Simmis. Vilket jävla namn det ska jag ge dig. Va? Simmis. Simmis? Ja. Och Flingis. Ja. Ja, Wimmerby. Men Simmis, det låter ju som en... Nej, jag ska inte säga det. Annie Wimmerby. Jag är född och uppvuxen i Målilla. Lilla Målilla.
Målilla. Ja, herregud. Dings. Men du vill för fan inte från Målilla. Jo, jag är född och uppvuxen i Målilla. Jo, det har du sagt. Ja. Ja. För fan. Jag bodde i Målilla tills att... jag flyttade när jag... Det var 19. Det fanns ju inga jobb runt där, så då flyttade jag till Vetlanda. Kortison, Simon, det var tiden. Just det! Vem var det som sa det? Kortison, Simon. Det var någon som kallade mig Kortison, Simon. Kortison? Nej, just det. Det var på... Det var när jag hamnade i skottländen på Anjos flashbacktråd av någon jävla anledning. Då var det ju det, då var det kortison Simon. Herregud. Men det var ju någon grej som hade med så här, vad fan var det? Sillisar. Var det någonting som hade bott i Jojos badrum? Nu kommer jag på det. Det var någon som hade sa det här uppe. Sillisar. Kan inte någon komma upp och berätta det? Det kommer ju fan... Alltså, den är så episk. Sillisar? Ja, silverfiskar, ja. Men sillar var det, ja. Hon hade sillar i toan. Vad? Sillar i toan? Silverfiskar. Sillisar där. Men vadå, hade hon sillar eller silverfiskar? Vilket hon sa det? Sillar. Ja. Men det var ju silverfiskar. Är inte det typ när det är skitigt och äckligt och sånt här? Som ja, de drar sig väldigt mycket till fukt, gips. Ja, precis. Det är väldigt mycket sådana grejer som är skadat, om man säger, i hemma. Ja, men det är ju det jag menar. Det är väl då de där jävlarna kommer fram. Vi säger sillar i Skåne och silverfiskar. Men hon skulle väl ha tillbaka hyrespengar också. Hon ska stämma till förra hyresvärd för att det fanns sillor och blodfläckar. Vad då blodfläckar? Ja, just det. Fan, vi råkar komma upp igen. Alltså, hade jag fått en lägenhet efter många om och med, jag hade skitit om det luktade en död grävling där inne på golvet. Jag hade inte ens sagt någonting. För att nu har jag fått en lägenhet, men hon börjar med gnälla. Ja, hon gnällde över att det var rök också. Men hon sitter ju för fan inne och rök. Hon sitter själv och bolvas av jävla skorsten. Ja. Blodfläckar på väggarna, men det är väl efter det att hon bröt sin fot, kan jag tänka mig. Mm. Och den andra var att hon slog i revbenet. Och det var inrökt sedan tidigare. Ja. Men hon själv då, hon kunde ju då fylla på den delen. halva... Mord... Okej, okay, så hon har sagt att hon hade blodfläckar på golvet och silverfiskar i toaletten. Hennes hatar har kissat på hennes mön. Va? Oh. Och egna solstråle, ja. Oh. Sillar på toaletten. Blodfläckar på väggen. Ja, oh. Oh, jag håller med gärna. Det låter hemsökt. Ja, fy fan. Ja, just det. Hatarna har kissat på hennes... Just det! Hatarna har ju kissat på hennes möbler som finns i källaren i Skivarp. Har hon kvar möblerna? Mm. De står ju i källaren till det huset. Jaha. Men varför, varför sitter hon och skriker efter möbler då? Om hon har möbler. För jag vet inte. Men, jo, för att det är ju följarna har ju gått in och kissat på hennes möbler. Okej. Okay. Alltså, jag skulle inte ödsla mitt heliga urin på deras möbler faktiskt.
mitt heliga urin på deras möbler faktiskt. Nej, då hade jag hellre gjort det på en gräsplätt eller någonting. De har ingenstans att ha möblerna. Nej, men varför söker man möbler då om man inte har det? Det ligger torskar på hennes gamla heliga urin. Ja, jag menar, då luktar väl urin lite bättre än en innerökt lägenhet, eller hur? Men alltså, vem får för sig att liksom, bara, ah, nej men fan, jag är lite pinknödig och där är Jojos gamla lägenhet och jag vet att hon har möbler i källaren. Jag går ner där och slår en stråle rakt av. Ja, det låter väl rimligt. Ja. Fossig. Jag vill ha Bumbi. Ja, tar du henne du. Ja, gör det, varsågod. Ja. Precis, av kattvatten. Och då har ingen katt, men de behöver kattvatten. Men var ligger Skivarp? Är det i Skåne då, någonstans? Ja, det är du. Ja, men vart? Någonstans bland alla åkrar, kan jag tänka mig. Ja. Hej från Varberg, varför kan jag bli intresserad? För att vi inte vill visa och skrämma bort det. Nej, det räcker. En bit, jaha, Skurup. Tack. Utanför Ystad. Alltså det är så jävla lyxigt alltså. Ja. Det är ett fint område det där. Ja, det är som att bo ute på Hovås och Bildal här i Göteborg. Nej. Fan. Mellan Malmö och Ystad kan man säga. Det ligger inte nära Sjöbo. Nej, kan du inte göra. För jag ska till Sjöbo i sommar. Hade jag tänkt. Vad ska du göra där? Nej, men jag älskar... Alltså, jag älskar... Ah, nej. Du vill komma närmare Jojo. Nej. Det är det visst. Du är för påkommande. Fan, det är lugnt alltså. Usch. Nej, men jag gillar marknaderna nere i Skåne. Ja, då kunde vi gå där och strosa runt. Med... Mm, och så ser man Jojo komma med sånt här långt godisnöre som hon har fått swisha till. Hon står utanför varje sån här stånd som är där. Bara, det är en väska. Swisha det här numret. Tidigt marknad är också grymt. Nej, alltså jag börjar... Det är något lut här nu, Flingan, faktiskt. Jag tror vi alla känner det här nu som tittar att... Du börjar leta lite så här orter som kan ligga nära Skivarp. Det är... Hon bor ju för fan inte ens där längre. Ja, rätt vad det är så kommer hon starta en live och då är det du som är där och lagar mat i plötsligt. Ja, det vore något. Alltså, please. Skulle hon starta en live och så hör man din röst. Du säger, koka kaffe. Alltså, jag skulle skalla köksskåpet där borta. Ja, men jag säger det så här att alla de 365 som är här inne nu. Mm. Är det så att ni skulle höra mig någon gång i bakgrunden av deras live så får ni verkligen skjuta mig rakt av i pannan. Vänta, här är det bra. Äntligen. Aurora, kan inte du förklara vad mobbningen är för någon? Aurora, kan inte du förklara vad mobbningen är för någon? Kan inte du förklara vad mobbningen är för någon? Kan inte du förklara vad mobbningen är för någon? Hej. Hej. Jo, det jag tänkte säga var att det finns personer på TikTok som har... Ja, men olika diagnoser av intellektuell funktionsnedsättning till exempel. Mm. Ja, men som bor på boende eller så. Mm. Som inte har gjort en fluga för när. Alltså inte, inte alls. Alltså verkligen inte. Mm. Utan bara är sig själva. Mm. Och igår så var jag inne på en killes live. Eller det är en transperson. Men han vill kallas för han då. Så. Ja. Och. Där kom det in massa människor, alltså, som liksom så här frågade, ja, men varför har du en dock,
dricka till exempel eller så här, alltså, och börja liksom prata om att men det är jag som är pappa till, alltså förstår du, det är jag som är pappa till det barnet. Och ja, men varför förstår, för jag sa så här i live, så säger, men alltså den här personen förstår inte när personen blir kränkt eller alltså nedvärderad. Och jag känner att det är ingen som lyfter upp det. Att det liksom är så pass mycket mobbing mot de här personerna. Men nej, alltså jag förstår vad du menar, men om någon sitter och har live, som den liven du berättar om, och så kommer in människor som förmodligen kanske inte har kunskap eller kan förstå eller någonting. Och så ställer de frågor eller gör sig roliga och så vidare. Ja, och det är för kostnad. Ja, men och det är ju inte rätt. Men hur ska de kunna veta om någon har en diagnos eller om någon är transsexuell, eller hur ska man veta diagnos, det? Nej, men diagnos, om man är, ja, jag vet inte. Alltså jag ser ju på folk på något sätt direkt, alltså så. Bara hur de pratar och hur, alltså hur, nej, men hur de för sig liksom. Mm. Så ser man liksom direkt att, ja, men det här kan det vara någonting. Då kanske man liksom, och jag är en sån som går in i, ja, men jag går in i liksom de personernas live och liksom rensar bort det som inte bör vara där, förstår du? Alltså jag mår så dåligt av att se det. Jag blir arg. Jag förstår. Men jag tror att folk liksom skriver till dig om angående just den mobbingen. Jag vet inte om det är den mobbingen de menar, men nej, jag tror de menar att jag mobbas för att min typ av content är att göra humor på vad andra säger. Så jag tror att det är nog det de menar, men de sällan kan förklara. Så det handlar inte om liksom någon, alltså, speciell på det sättet. Nej, exakt. Nej, men det fattar jag också. Mm. Jag tycker inte att det är mobbing det du gör, utan alltså, personer som till exempel har en funktionsnedsättning som kanske har gjort väldigt grova saker, så kan man säga då. Där kan man ju ändå på något sätt tycka att det spelar ingen roll. Men de här människorna som inte har gjort någonting, förstår du? Som bara liksom sitter där för att ha trevligt och liksom... Mm. Ja, alltså de tycker inte jag ska bli kränkta på det sättet. Eller så påhoppade. Nej, men jag tror kanske att om man inte har jobbat med det eller har någon kunskap om det här med IF till exempel, så tror jag nog att människor blir kanske förvånade när de ser en vuxen man eller kvinna kanske leka med en docka, precis som du säger, att man egentligen tänker så här, eller de människorna tänker nog så här, men vad är det för fel på den här människan, typ, tror jag. Och så gör de sig roliga över det, så jag, det där handlar nog mer om okunskap, och jag tror att majoriteten av de som skriver är barn. Ja, det är det. De gjorde ju en bild på min, jag har ju, ja, men jag har barn, men jag har också barn som har blivit placerade och så, men jag har också barn hemma. Alltså så här, min historia är, jag var inte bra, nu är jag bra, förstår du? Mm. Ja, bara för att dra det kort. Och då la jag upp en TikTok-video där jag hade mina barn och så där. Så gick de in och skapade ett konto, tog min profilbild på mina barn och sa döda Auroras barn. Bara för att jag försvarade den här människan i live. Ja, alltså jag är ledsen att säga det. Även om jag är rättfärdig inte det. Men tyvärr så kan man inte göra någonting åt det. För att det är så internet är. Internet är en väldigt smutsig och äcklig plats, skulle jag säga. Men sånt där, det är bara, det är så det är bara. Alltså jag vet att det låter jättekonstigt att jag säger så, men det är så. Ja, nej, men så, alltså, anledningen till, alltså, om de tycker att du mobbar, så tycker jag att det är jättekonstigt, för att det alltså, för vad jag har sett på dina videor så gör du inte det. Däremot så, för du, alltså, det känns inte som att du går på de här försvarslösa, förstår du? Ja, jag förstår vad du menar. Jag reagerar för jag trodde att du skrev till oss, trodde jag. Ja, nej. Så då reagerade jag lite så, för det är så många som alltid
många slänger alltid det här med ordet mobbning och drev, men de kan aldrig liksom komma med ett konkret exempel av en handling man ska ha gjort som kan klassas som mobbning eller drev. Ja, de kan inte det. Nej. Mm. Jag har aldrig fått något konkret om någon, utan det är bara någonting som, jag vet inte, jag tror majoriteten av människor förstår inte definitionen av mobbning, men de använder mobbning bara, jag vet inte, för att så. Mm. Ja, nej, men det var mest bara det jag ville säga liksom. Jag ville bara fråga, alltså, hur får man bort det här liksom? Nej, men det går inte. Det är, så är det tyvärr. Det, alltså, det är väl bara så internet ser ut. Sen är det såklart tråkigt, för att internet är ju en plats som alla ska väl kunna ha tillgång till, det beroende på vad man nu har för avsikt med det, men man kan ju inte få bort det, så tyvärr. Ja. Ja, nej, men det var bara det jag ville liksom fråga. Det var därför jag kom upp och liksom förklarade vad jag, ja, vad jag menade liksom. Ja, givetvis. Du är alltid här är alla välkomna upp, eller hur, Flingis? Han är borta. Ja, men här är alla välkomna, så det är ingen fara. Ja, nej, men de tyckte att jag avbröt i någonting, så att jag ska hoppa ner här nu. Så att, men ni får ha det så bra i alla fall. Jag önskar en trevlig kväll. Detsamma. Ta hand om er. Detsamma. Hej, hej. Hej. Är du ute bland fiskmåsarna nu? Ja, de har börjat komma här nu i stan. Här är alla välkomna så länge man inte är från Skåne. Jo! Jo. Alla är välkomna här. Här får man vara, så det är ingen fara. Man behöver inte tycka likadant heller. Inga problem, här får alla komma. Flingis öppnar sin famn som Jungfru Maria. Eller Flingis? Ja, precis. Ja, ja, precis. Ja, Flinga är ställd. Men jag sa ju att alla från Skåne är välkomna. Ja. Det var Simon som sa att ni inte var välkomna. Någon av er. Jag har inte sagt, det finns inte på film. Tyvärr. Det har ni själva. Det kan ingen bevisa. Ja. Oh! Har du jobbat idag, menar du? Vad sa du? Har du jobbat idag? Ja, oh, alltså herregud. Det... Var det i Rensa Navelunds race du har jobbat, eller? Rensa Navel. Du, Flinga, jag kan skicka det här kontraktet på, vad var det, 330 sidor. Ska du sätta dig och läsa igenom det? Gör det. Vi får se hur jävla god i ögonen du är sen. Jag älskar verkligen hur du satt här om dagen liksom med den här ekonomtanten och började sitta och snäpa med det. Jag var så jävla ointresserad. Och hon sitter och pratar, du bara, åh, men du ser här ut. Jag bara, du kommer att smälla på YouTube. Du bara, det kommer att bli krig. Ja, men alltså, hon försökte få mig upp mig. Alltså jag är nog lite så här, jag är nog lite som ett barn, för att jag kan sitta och koncentrera mig om det är något viktigt, men om inte jag tycker det är kul, då kan jag börja med annat. Och det gjorde jag ju där. Så att jag skickade snaps och grejer, och hon liksom ska visa mig så här. Det var liksom om moms, och så var det lite skatt och arbetsgivaravgifter och sånt där, hur mycket som ska betalas in och lite sådär. Ja, jag kommer inte ihåg ett skit. Jag gjorde inte av det. Konstigt, du satt för fan inte och lyssna. Du satt och snapchat istället. Men jag betalar ju henne för att hon ska göra det, och sen brukar jag vara med. Och jag vet inte ens varför jag är med, för jag gör ju ingenting. Men hon säger någonting som bara, ja, men precis. Ja, så har jag ju också tänkt. Säger jag, har inte en aning om vad jag pratar om. Va? Förstår du, eller? Va? Du ska inte ge dig in i sådana diskussioner. Nej. Herregud. Ja, det är så varenda gång vi sitter med det där. Varenda gång. Jag sitter och gör annat. Jag sitter och väger på stolen och balanserar, du vet. Och håller andan. Försöker jag göra rekord i och grejer. Det... Förstår du, Simon? Ja. Ja, men det är så. Är du med på vad jag menar? Jajamän. Vet precis. Alla de här papperna du har gett mig här. Jag vet precis vad jag ska göra med dem nu. Jag har full koll på det här. Så nästa vara på en satan. Du, kan vi ta ett möte? Jag förstod inte det förra gången.
Ja, men jag skickar allt till henne. Alla fakturor, alltihop. Jag skickar det till henne. Här, varsågod. Lös det här nu. Så, här, oj, här har vi en inbetalning. Här, lös det. Och så får hon fixa med det där. Och sen så träffas vi typ en gång i månaden. Och så ska hon, då ska hon gå igenom allt vad hon har gjort. Typ hon visar, det har jag gjort så har jag gjort det. Den har jag betalat, bla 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 och så vidare. Och så jag vet ingenting. Mm. Jag har inte koll på någonting. Ta in Jojo och Bumbi samtidigt. Nej, sluta. Men du gillar det. Ja. Jag menar, vi fick ju så jävla mycket syl i värdet förra gången. Och jag och allting, så det... Fortnox, ja men det är inte enkelt. Alltså jag hatar matte. Alltså jag, det är det värsta jag vet. Matte, jag hatar det. Det är liksom så här, ah, men matte är logiskt, det är inget svårt alls. Det blir som hieroglyfer, blir det. Alltså när jag satt med min revisor, jag satt och frågade henne hur, hur lätt man kommer undan om man gör svarta affärer. För jag sa det, för det är massa bankkonton och så är det. Jag sa, kan jag inte bara ta en swish? Och så är det klart sen. Men det var inte så enkelt. Pluppa ihop med Bumbi, ja oh, du. Bumbi är nog inte här, hon jagar väl wifi. Ja, är det därför hon är nere på där vid den här jävla vid torget och springer ibland? Ja, men det ser ju som hon är typ så här, alltså där man kan låsa in sina grejer. Ja. Ja, så här, vad heter det? Ja, ni fattar. Jag behöver inte gå försöka leta orden och ta det ännu längre tid. Men då ser det ut som en sån här jävla väntcentral för nästa tåg och buss. Liksom bara, ja, nu har jag wifi. Ja, det är därför hon är nere på stan och springer. Ja, ja. Nu har jag wifi. Men bjud in Bumbi då. Nej, nej, jag orkar inte. Alltså på riktigt. Jag pallar inte med henne idag. Alltså hennes snack om spara pengar och jag vet inte allt. 80% vinstchans. Alltså för fan, jag fick en halv... Alltså jag var nära på att lägga in mig på stroke-enheten efter jag hade pratat med henne. Bara 80% chans. Förstår du att jag tänker på det så mycket? Va? Bara 80% chans att jag vinner och hon har spelat bort den. Att du... Inte en chans att du förlorar. Nej, inte en krona. Nej, inte en krona. 80% chans. Det är så jävla sinnessjukt. 80% vinstchans. Hela tiden också dessutom. Ja. Ja. Det är därför man går 97 loppet back. Alltså du... Ja. Ja, nej, men jag vann 97 000, men det damp ner sen verkligen med de 20%. Han gick bara rätt ut. Och XOXO tänkte anställa som min personliga ekonom. Ja, det, hon satt för, jag tror det är ett halvår sedan, hon satt och pratade skatter. Alltså du, hur mycket man skattar och allt vad det är. Och folk i chatten bara, nej men jag skattar inte så mycket, jag skattar så här mycket. Ja, men då gör du fel! Bara, han satt och vrålade. Ja, ah, men fan, jag betalar bara 36%. Ja, ah, men det är fel! Hon är väl den sista människan som ska prata om skatter. Ja, och så satt hon och pratade skattetabeller och grejer. Alltså, herregud. Det skulle du ha sett, flingan. Va? Alltså, man kan inte mycket om liksom skatter och sådär överdrivet mycket. Men liksom, man har ju kanske lite koll på sin egen skattetabell i alla fall. Ja, lite så. Ja, det är väl det man har lite koll på i alla fall. Men hon bara, nej! Bara nej, alla hade fel utom hon. Trots att folk... Och så kommer någon nisse som skriver så här, jag gick in på hans profil. Och då står det typ så här, civilekonom, bla bla bla. Jobbar där och där och där och så här. Man såg han på massa kontor och grejer. Han verkar liksom ha stenkoll och han skriver saker. Och så säger, och Bumbi säger emot honom, han säger, men Emily, jag är civilekonom. Det kan du inte vara! För du har fel! Var det trög eller? Tack Fossil, vad snällt av dig. Skulle vilja se Bumbi CV, ja den där, det var... Jag tror den är ganska lättläst. Men jag fattar inte varför... Om hon, hon, eller hon kommer börja jobba med OF igen nu då. Ja,
Ja. Ja. Eller sångerska. Sångerska. Ja, tjäna, tjäna, tjäna stora cash i utan att Nej, jag behöva tänkte bara tjäna. din. Ja, bara det. Fan gick den? Du Na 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 är na. sluta! Nu är du söt som en ros. Na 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 na
kolla upp. Vi var med i Talang eller någonting. Hon sitter med någon kille och säger så här. Ja, jag kommer snart släppa en låt. Det står något sånt där. Jag tror det är hennes TikTok. Vi kommer snart släppa en låt. Den var med i Talang men klipptes bort. Av anledningen jag inte kan dela med mig av eller någonting. Okej, har du varit i Talang? Jag tror att Idol har varit med. Men jag tror det är på hennes TikTok att det ligger uppe en bild. Där hon sitter med en kille. Det ser ut som hon sitter på tåg. Och så har hon skrivit någonting om en låt som hon ska släppa. Som hon sjöng i Talang, men det klipptes bort. Just det. En sommardag, du och jag. Ja, vrångskallen skriver du. Vad fan säger hon sen? Det var jag, det var jag. Nej, hon säger så här. En sommardag, du och jag. Massa gos. Massa gos, nu är du söt som en ros. Okej, vi tar det en gång till. Okej, du får vara mitt eko, Flingan, okej? När jag säger så här, en sommardag, då måste du säga dag. Ja, okej. Okej, en sommardag. Dag. Du och jag. Jag. Massa gos. Gos. Du säger som en ros. Ros. Ah, du får vara fan min... Nu är det sångkarriär som gäller alltså. Flingan får vara min background singer. Fan vad... Så kul. Ah, men gud, vad håller jag på med? Shit alltså. Någonting jag tycker är så jävla roligt också. Den delen som du spelar upp i din video. Ja. Ju för fan ingenting med refrängen att göra. Vilken är det? Vara din. Ja, bara din. Du ska ju bevisa. Ja, just det. Vara din, vara din, vara din, vara din. Na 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 na. Bara, bara din. Na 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 na. Hon sa en där att hon skulle sjunga med Pernilla Wahlgren. Ja, om det stämmer, då måste Pernilla Wahlgren varit på snusen ordentligt om hon sa ja till det. Vem behöver kattsande nu? Är det Jojo eller? Alla behöver det. Det är våra öron. Ni borde spela in cover på Bumbis låt. Ja. Tjäna, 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 tjäna stora cashy. Utan att visa min punani. Cashy, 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 cashy. Cashy, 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 cashy. Tjena, mitt namn är Emily Bumbi. De kallar mig för tiggare, men hela svenska folket är en iggare. Det sjuka är att du kan texta fortfarande. Ja, men förstår du eller? Så illa är det. Det är Bumbis låtar och Jojos nummer jag kan. Hej Gurre! Ja, vi får säga hej Gurre så att han känner att vi har sett honom. Jag vet inte Pennywise varför jag kan det. Jag vet inte. Göra en ny Big Brother med Krippa. Ja, men det har vi redan diskuterat här. Det har blivit slakthus del där inne. Jo, jag hade haft ihjäl alla med kaffekokare och frallor. Herregud. Fy fan. Tänk dig, du vet så här, de hade varit med i Farmen. Jojo som storbonde så kom hon fram till Gutta. Nu kan du switcha mig. Fan! Jag har klarat upptagen, jag har jobbat för fan! En halv skit, en fjort! Ja, men hon sa ju någon gång så här: jobba? Jag har inte tid att jobba! När jag hörde det, jag bara kände så här: fan vad upptagen man måste vara om man inte har tid att jobba! Va? Fan, en vanlig hel i svensk är ju fan knappt tid att vara ledig! Va?
Men hon har inte tid att jobba. Jag vill ha en skrikduell mellan mamma Fia och Jojo. Flingan, vad dricker du för pilsner? Berätta för mig. Pepsi. Nej, men sluta. Hä? Sluta. Sitter du och suttar på en Bumbis lilla röda, eller vad gör du? Nej, jag tar en guldkällan då. Ja, såklart du gör. Såklart. Hon Anna Idol är ring, ring och Bumbi. Så mutar han hela tiden, alltså. Men jag kissar! Stryper du den varenda jävla gång du slår på micken? Nej, jag måste ta min hälsa först. Nej, jag stryper den inte. Då siktar jag på porslinet istället. Så. Den här mannen. Skynda dig, mannen! Fan, Flingan, det är du och jag for life. Mannen! Mannen, mannen! Alltså, man är så skadad om man kan alla de här liksom fraserna. Det är... En jojo-smoothie? Ja, det är gött. En jojo-smoothie, va? Vad tar du? Jag tar en stor jojo. Jag tar en stor jojo. Fem eller sexa? Fem, tolva? Hör du! Vi har ingen mat! Ja. Och vad gör du för något? Jag lagar pasta för en gång. Vi har ingen mat! Nu tror de att vi har mat! Alltså, jag vet inte varför jag tycker synd om honom. Jag vet inte om det är han som är utsatt eller om det är hon som är utsatt. Vi sa ju så typiskt sådär att stänga av. Vi sa ju att du inte skulle laga maten överhuvudtaget när vi stängde av. Ah. Vad håller du på med? Du passar om fan igen. Vi har ingen mat. Ja, ah, den är faktiskt den. Hörde att Red Bull ville göra en sommarkollektion med. Jojo är det dubbel socker är det i den. Smak av långa Ellen. Vad fan har jag plånboken? Red Bull är så här 800 gram socker och 97 000 gram koffein. Smak av LM. Och sillar. Och sillar, ja. Och blod. Vad fan har jag lagt min plånbok någonstans? Herregud. Ni säger i chatten, ni har ju koll på våra saker. Vart är min plånbok? Kan ni förklara det? För mig. Ja, men om inte jag hittar någonting, då hittar ju Elin allt det. Hots jojo! I bilen, i hallen, säger Vicky. Vi kollar i hallen då. Vi kollar i hallen. Jag tror att den ligger i... Ja, här är den ju! Den ligger ju här i hallen på skänken som jag har gått förbi 25 gånger. Tack, Vicky. Det var snällt. Tack. Där du la den sist. Nej, Vicky hade lagt den låg i hallen. Vad ska du hitta på nu för bus? Jag ska gå och köpa snus. Varje gång jag pratar med dig så ska du alltid till affären. Ja, som jag skulle köpa en salty licorice. Det kom jag på sen när jag hade pratat med dig. Det heter fan licorice, för fan inte licorice. Salty licorice. Ja. Ja, men jag måste göra det. Jag smyger röker bara när inte hon är hemma. Men vad fan var det? Nej, men det var väl lite... Det var väl lite snus, va? Var det? Eller var det? Ja. Jo, snus. Jag det var snus. Det? Ja, du, jag och... Elina? Ja, Alex. Ja. Pratade, ja så var det. Ja. Jag tror vi kom in och pratade om snus. Och så frågade jag,
Jag kommer inte ihåg, men det var så att jag frågade. Du sa så här, du sa till hon i kassan. Ja, så vill jag ha den här. Jag vet inte vad det var för märke, men du bara, ja, den salty licorice. Alltså, ditt uttal. Ja. Simon och Jojo, ja, det är Jojo jag ska möta upp nu. Så när jag möter upp Jojo här, då stänger jag ner. Ja. Ja, men strax. Va? Jag blir utbränd. Ja, herregud. Köpa falukorv. Ja, vi ska köra en färbojäntan ska vi göra. Ja, Jojo. Jag ska filma. Va? Jag har en spelplan. Om alla swishar mig 30 kronor så får alla 10 kronor tillbaka. 80% vi... Ja, du, det var faktiskt bra. Det var bra. Vilken plan. Ja, men det är ju inte jag som pratar om falukorv. Det är ju alla andra i chatten, Pennywise. Det är ju de som pratar om falukorv, va? Och snackar de om falukorv nu? Nej, de i chatten pratar om falukorvar och så får jag äta bajs för det. Bra jobbat, flingan. Bra jobbat. Va? Ja. Vad fan har jag gjort? Ja, vad har du inte gjort? Det är väl enklare att svara på. Va? Du pratar om falukorv och helt plötsligt har jag förstört ditt liv. Ja. Ja, det får det. Det är väl alla andras fel jämt, eller? Jag har lärt du mig. Pratar om färbojäntan. Ja. Mm, jag har lärt mig att man kan skylla på andra. Det är ert fel att ni äter falukorv. Vad gaggar ni om? Ja, exakt, Flingen. Det hade du vetat om du hade varit här. Ja. Det här är en sak mellan oss. Vad kostar att bli mådd? Alltså, det beror på. Här inne kostar det 2350 kronor. Inklusive moms. Nej, exklusive moms tar vi. Bumbi hälsar på sin story att Bengt är världens bästa förvaltare hittills. Ja, han har väl putsat in lite av de här pengarna som kan... Hon har väl fintat honom med en höger vänster och sagt det. Du, jag vinner på mina pengar. Det är 80% vinstchans. Jag har hittat en dealbreaker rakt av. Ja, oh, herregud. När ska vi köra då? Nej, men alltså, enklast är väl... Vad är vi nu? Nu är vi snart i maj. Ja, men under maj någon gång i så fall. Ja, ja. Alltså, slutet på maj skulle passa bäst. Ja, för att hon går på... Hon går ändå på semester i maj. I och med att det finns en katt här hemma som inte jag har bestämt att vi ska ha, så måste det ju vara någon som är här och tar hand om den. Förstår? Ja, men katten spelar väl fan ingen roll. Den den spelar väldigt stor roll. Jag köpte blommor till den igår. Bara för att jag bara kände det och jag tycker om det. Så jag köpte blommor och då hoppade katten upp på bänken och ställde sig bredvid. Hon bara, åh, kolla katten! Den var mycket gulligare än blommorna till och med. Ja. Förstår. Så jävla illa. Och sen är det så här, katten kommer på kvällarna och så ska den lägga sig i sängen. Grejen är att han går upp och lägger sig vid kuddarna bredvid henne. Så hon hoppar liksom, ja, från mitt håll så blir det ju att hon hoppar in lite mer. Så att jag hamnar ju på kanten. Och så säger jag, kan du hoppa in lite? Nej, men katten ligger där. Ja, men vad bra då. Va? Jag ska ligga och balansera på min knäskål. Ska jag göra. Men alla här inne vet nog inte vad det var du gjorde när hon var sur på dig. Vadå? Robotdammsugaren. Vad gjorde jag då? Hon var svinsne på dig och då kom du hem med robotdammsugaren. Ja, till alla i chatten. Jag tycker om att städa. Jag älskar att städa, men jag vill göra det själv. Hon har alltid velat ha en robotdammsugare. En robotdammsugare. Och sen så var vi osans och då tänkte jag så här, blommor är fan inte nog, så jag gick och köpte en robotdammsugare istället.
Vad den jäveln. Den jäveln, han kommer tid som tätt så här. Va? Han bara, ja men det är så sjukt. Man kan sitta halka till på den lite då och då. Ja men man kan så här sitta i soppan så bara hör man. Och så kommer han ut där. Och man tänker, vad fan ska du någonstans? Och det är alltid så här, han kör in i väggarna så. Man ska ju byta lister varenda jävla månad. Ja men det är liksom så här, han kommer ut så här. Och så ska han vända sig så här bara några grader så här, in i stolen så här, in i stolsbel. Det är så hela tiden. Men den är ju bra, säger de. Men det roliga är ju som sagt var det är ju att du när hon blev lax så går du då går du och köper en robot av Silja för flera tusen. Ja. Och vi ville ha en. Alltså det var inte så att det hade hänt något speciellt. Vi var bara så här, vi hade nog kommit in i en liten så där, vi var bara osams. Det var så här över ingenting så här, vi var som två tjuriga barn. Vi var bara osams och då kände jag så här, nej nu får vi gräva ner stridsäcken så rycker jag köpa en robotdammsugare. Liksom det är såhär blomsterlandet, fuck det där, absolut inte, jag går till Elgiganten och pröjsar en robotdammsugare. Ja men hon har ju alltid velat ha en, jag har inte velat ha en. Alltså det är det bara, vi har varit osams ibland för att jag vägrade ge mig. Jag sa det, jag vill inte ha hem någon sån här jävla helvetes avakadavermaskin i min lägenhet. Jag vill inte ha det. Vad är det för fel med att dammsuga för hand själv? Jo, men det finns det ju ändå teknik som går framåt och hon såg ju detta. Hon kanske ville ha lite mer kanske kontakt med dig istället för att du står med den där snabeldraken i handen. Ja, men, ja, fast det är ju liksom så här, när jag skulle gå och köpa den och så sa jag, ska ha en robotdammsugare? Vad vill du ha för något då? Det var liksom så här, ja men jag vill ha något, någonting som är bra och rimligt så här, för en, liksom en bra peng. Och så visade han någon först som var rimlig. Sen bara helt plötsligt, eller så har vi den här. Då bara höjde han med så här 15 lax eller någonting. Eller så har vi den här Macperla. Det är liksom så här när man satte på dem och väntade på att de skulle flyga iväg till en annan planet. Och liksom så här 1800 knappar. Och så appar till och grejer. Ja, så kunde ju döpa den här också. Vad fan skulle jag döpa min robotdammsugare för? Ja. Och sen så här så kom jag på, för att det jag inte visste riktigt, men det hade ju Elin listat ut. Det var att den dammsugaren, sen gick jag och svabbade. Och sen så frågade hon honom, varför svabbar du? Ja, men den har ju dammsugat. Ja, men den svabbar ju själv. Ja, men fan vad bra att jag har fått veta det då, att den också, den dammsugar och svabbar. Va? Vad så jävla sinnessjuk. Va? Det går inte att svabba och dammsuga. Döpte till mannen. Ja, mannen. Q ska den heta. Bara Q. Bror Q. Ja, fast den var faktiskt inte så jävla bra. För att, alltså, vad tog det? Ett halvår, sen fick den ju någon jävla flip, så då bara åkte den fram och tillbaka på samma ställe. Så här, ja, men det gör min med, så det... Ja, men den stod och höll på så här, jag sa till Elin så här, men... Alltså, den måste ju vara sönder, men den gör så, inte fan vet jag, den känner väl av att det är damm, men snälla, ska han suga upp hela jävla parketten, eller vad håller han på med? Det är fuktskada i golvet, det är därför den kommer in. Ja, men det var, han körde över en och samma springa, så det var så här, fram och tillbaka. Fick den betalt, där förstår jag att den protesterar. Herregud. Det är så... Nej, jag ska inte säga det där. Jo, säg. Nej, nej, för fan, det där är vi inte. Vilket då? Nej, dra inte ur mig skit. Nej, men jag vet inte. Bjud in Jojo, ja, bjud in Jojo. Ja, jag är faktiskt väldigt gammaldags. Jag vill göra allt själv. Jag vill inte ha massa jävla mackapäler och grejer, va? Ja, det var som när... Alltså nu när Simon gick till skolan så gick han på sprängsten liksom. Ja, exakt, på fotknölarna. Precis. Så jag då fattar ni utvecklingen att ja. Den kanske inte har nått hela vägen fram. Precis, jag simmade
Med bröstsim gjorde jag på sprängstenen. Krålade fram gjorde jag. Och sen så här, han lever ju fortfarande i det här med telefonen som urskiva. Det är ju bara det att vi ser inte allt det här, utan när det är så att alltså Simon har ju kommit till bättre utveckling när det kommer till exempelvis YouTube. Han har bra kamera och sådana grejer. Man tycker fortfarande att det är lite obehagligt. Precis, jag går runt med en stor jävla telegraf nu så här på 25 kilo och håller i när jag pratar med er. Precis. Det är därför jag gick ut, för att jag behövde internet. Så jag går runt här nere på ICA nu. Om ni undrar vad hans sambo är någonstans, så är det att hon sitter i källaren och trampar igång hela något hela Eksjö. Ja, det är så vi lever. Där är det någon som vill ta gympasset i morgon mellan 12 och 14? Ja, där har vi dig. Ja. Nästa då? Ja, så imorgon blir det om jag kan kosa, du vet. Fan, för det är inget bolag. Bolaget har ju stängt. Jag får köpa en nödraket eller något för att göra. Stänger era redan vid 7? Ja, här i Lilla Eksjö är det torsdagar och fredagar stänger de 7, tror jag det. Här stänger man 8. Ja, såklart ni gör det. Va? Ni ska alltid vara lite bättre. Därför inte vi vill ha er. Vi vill inte ha er i Småland. Vi vill ha lagom. Det räcker för oss. Ja, men du skulle ju komma hit och vi skulle dra en stenaresa. Nej. Ja, fast jag tänker inte sätta min fot i Göteborg. Jag simmar Atlanten där runt. Sen blir det Atlanten? Jag sätter inte min fot i Götet. Va? Inte så som de kör där. Herregud. Va? När man kommer så här, de bygger om där hela tiden. Jämt. I Göteborg, de kan ju lägga en ny väg och sen riva upp en dagen efter. Bara för att det är kul liksom. Och sen är det så här 17 olika pilar. Du får inte köra rakt fram, du får inte köra höger. Det är en cirkulationsplats, men du får inte svänga vänster eller backa och inte parkera. Hur fan ska du komma förbi där, vad du tänkte? Va? Ja, men det är så vad det är. Det är faktiskt, det ligger väldigt mycket sanning i det. Alltså, Göteborg är ett jävla renoveringsobjekt. Ja, men de bygger ju hela tiden. Ja. Ja, men det är ju så. De la asfalt på en väg igår och sen idag river de upp den. Bara för att det är roligt. Och så lägger de ny asfalt igen. Ja. Du får, ja, det är faktiskt så. Ja, jag vet att det är så flingis. Har ni kört i Uppsala? Nej, tack. Så Stockholm går bra. Det är liksom inga problem. Men att köra runt i Göteborg är alltså aldrig. Jag tycker, nu fick du kritik, Simon. Vad är det nu? Jag tycker Simon är otroligt gnällig. Man hör att han är i 50-årskrisen. Ja, nästan alltså. Va? Har slagit han. Okej. Ja. Ja, det är lite så. Jag känner lite så här. På min tid var det mycket enklare. Ja, det som vi andra har upplevt har inte Simon upplevt ännu. Han är fortfarande kvar i det här. Ja, trampa igång elen hemma och uppringt modem och... Ja, just det. Om ni undrar det så här, varför han lägger upp det på sina stories. Han bara, fan, idag gick det inte att ladda upp videon. Helvete, det är på grund av hans uppringda modem som kostar typ 2000 kronor för varje video han lägger upp. Exakt, det är någon som har tagit ut sladden varannan gång. Exakt. Ja. Oh. Vad blir det för senuta? Det blir en... Jag vet inte riktigt, vänta lite. Hej, hej! Och så säger han det så här, när han har betalat då, att han ska skita i kvittot. Nu hoppar han ur för att han vet att det spelas upp. Inget kvitto, tack! Gud, vad underhållande. Nej. Hallå? Hörde du mig? Hej. Hörde du mig? Ja, jag hörde du skrek på hela ICA. Jag hörde vad du sa. Alla vänner som tittade.
Inget kvitto, tack. Ja, jag vet ju det. Du kan svänga. Nej, men lite grejer har vi ändå pratat om i alla fall att göra. Ja, det har vi faktiskt. Det kan bli roligt. Det tror jag. Ja. Jag kommer ju skratta så mycket alltså, när vi väl gör det, så att det kommer ju bli säkerligen så här 2 timmars inspelning. Ja, men alltså det är sånt som är kul, för att man kan få mycket material. Man pratar en del i mellansekvenser och sådär, så det blir alltid roligt när man är 2 stycken. Jag tror att det kan bli jävligt roligt, men ja, vi tar ju det där egentligen ifrån, för att jag vet i alla fall, jag kan bara prata över det som jag får till mig, men då har det varit väldigt mycket att ja, men vi borde göra någonting ihop och så vidare. Och nu pratar vi om video, så ingenting annat. Inga så här snuskiga, krummeluriga grejer. Nej, inga insemineringar eller sånt där. Precis, exakt. Kan inte hoppa in i Jojos live? Nej, jag är blockad. Men hon får gärna komma hit, ni får gärna säga det till henne. Ja, jag är också blockad. Åskräll. Du har ju för fan sågat henne mer än vad jag har gjort. Det var ju som när jag skrev till henne, alltså 1500, hon trodde väl säkert att jag skulle swisha henne, men jag skrev så här, X moms. Sen fick hon det till att jag hade erbjudit henne 5000. Fick hon ju det till, det satt hon och skrek. Den var jävligt rolig. Ja, det gick från 1500 till 5000. Det är sinnessjukt. Hur lyckades ni med det? Ja, vi kanske la en kommentar som var någonting som var obehagligt i en negativ sväng. Ja, men jag skrev någonting så här. Alltså jag skrev ändå trevligt, för hon hade fått in swish, och så skrev jag så här. Någonting i stil med att skönt att det har löst sig för dagen, men vad är din långsiktiga planering? Och så läste hon det, och sen bara blockade hon mig. Och så gick jag snabbt in på ett annat konto, så bara så, han sitter här och snackar om långsiktig planering, va? Måste man alltid ha en långsiktig planering? Jag har ju ont i fjorten! Jag var lite så här, ja, det handlar om ekonomi, så du måste nog tänka kring morgondagen. Jag har ju bruten fjort! Ja, jag vet inte hur står det till med hennes sjukdomsbild just nu? Vad har vi för skaderapport? Nej, men hon själv, som jag sa tidigare, jag har ju inte, eller jag har bara hört det. Men vad hon ska då tydligen ha sagt är att hennes fot har gått ner i vikt. Ja, vad bra. Och hon har ett blåöga, ja. Jaha, från vad? Do you know my foot? Var hon blåöga ifrån? Fel. Och så det är så här. Förut så är det så här. Bara, har jag en av dig? Jävlar vad det låter här. Det är på traktorerna nu i Ekosyn. Skojar. Ja, det är fredag nu, vet du. Great race. Ja. Nej, men det som man hörde i alla fall var. Var så här, bara har du någon kronisk sjukdom i ryggen? Ja, det har jag! Ja, det har jag! Hon tyckte att det lät bra bara, alltså därför säger hon det. Ja, men jag har det. Det är ju samma där, så här, hon bara... jag tror jag började få pollen. Så står det så här... Är du pollenallergisk? Ja, det är jag. Så, säger man någonting till henne, så är det där. Har du det här problemet? Har du ont i baksidan låret? Ja. Då säger hon det. Ja, jag sträckte den för 3 år sedan och det krampar fortfarande. Ja, det var ingen dålig sträckning nu, va? Ja, det är så här, bara, fan, det sitter kvar alltså. Ja, men hon reste sig någon gång, för hon satt ner och så skulle hon bara flytta lite så där, typ byta plats eller någonting igen. Bara så här, så det var typ så här, reser sig upp, gå 2 steg och sätta sig ner, så bara
Alltså jag tror jag börjar bli förkyld. Man bara, nej! Du har dålig kondition. Det är det handlar om. Va? Du är inte förkyld. Ljug inte. Han är inte på för fan. Jo, jag har ischats enligt henne själv. Ischats, jaha. Ja, bra. Det har jag med i hela huvudet när jag hör vad man kan säga. Jag har foglossning. Ja, precis. Jag med. Mina ägg är lösa i hela huvudet. Jag kan säga att jag sträcker mina hjärnkällor när jag hör henne. Då krampar det, kan jag säga. Jag tycker inte du ska prata om ägg. Varför inte det? Ett år tillbaka och du inte visste vad ägglossning var. Nej, jag visste vad ägglossning var. Jag visste ju inte hur det fungerade. Det var ju det Mila berättade för mig. Äggen, hon sa så här, äggen rullar på ett sandpapper. Man bara, va? Vad pratar du om? Herregud. Ja, men tjenare, rugguglan. Ja, men det jag har funderat på typ med allt det här med Jojo och Bumbi och allt det att göra, alltså en typ av sitcom. Förstår du? Där man spelar alla karaktärerna. En typ av sitcom, du vet, där det är men som på tv, du vet, man har lagt in skratt och sådana saker. Det har jag funderat lite på. Men det kan vi göra tillsammans i sådana fall. Ja, då får du spela Jojo. Det kan jag lätt göra. Ja. Du, jag tyckte du var snyggare som Q. Nej. Du har ju ändå gjort Bumbi rätt bra tidigare också. Så. Ja. Ja, men hon är inte så svår. Det räcker ju att ha trådhörlurar och sitta och klika bara. Det räcker ju. Sen har du ju henne. Men det finns en annan tjej som är klockren. Dansken. Nej, Bumbi. Vad heter hon? Nelly tror jag hon heter. En tjej på TikTok. Hon har gjort lite så här narr av Bumbi och försökt föreställa henne. Hon är klockren när hon gör det. Ja. Nelly W tror jag hon heter. Ja, det får vi ta och kolla. Ja, det får du faktiskt göra. Glöm inte Gräddis. Ja. Men Gräddis, har hon lugnat med sig lite? Ja, jag vet inte. Jag har inte tittat på henne sedan jag blev inlåst i hennes skåp. Vet du vem du ska med? Rasmusson. Fy fan. Alltså, det är ju nästan en startelva av dårar här inne, alltså på riktigt. Ja. Jag kollade hans mammas video om polisen. Ja. Vet du vad det var för något? Mm-mm. Gissa. Gissa. Ja, gissa. Varför hade han med polisen att göra? Minderåriga. Nej, fortkörning. Har han åkt fast för fortkörning? Ja. Har den grabben en körkort? Ja. Hur i helvete fick han det? Ja. Ja, men det har du väl sett när han åker runt på en parkering till den här låten. Nej. Ja, just det, böter var det, ja. Så var det, ja. Jag sa fel. Herregud. Ja. Små tjejer slänger upp. Ja, den är Hunger Games VIP. Alltså jag trodde han fortfarande cyklade med stödhjulen i snubben. Ja, det gör han i hemma hos mamma och pappa. Bor han fortfarande hemma? Nej, jag tror han har fått en egen lägenhet, så det är ju steg på väg. Men han har ju någon mer Instagram. Sen om det är han så vet jag inte, men då är det... Den har rätt mycket följare, för där står det liksom följ med mig på min resa när jag som polisstudent eller någonting. Men du har också fake-konto. Ja, men det är ju inte jag som har skapat dem för fan. Nej. Jag har ett Instagram-konto, mannen. Försök. Okej då, mannen. Nu tror de att jag har massa konton. Nej, men det är ju någon som har skapat och tagit dina gamla videos. Jo tack, jag vet. Och smällt upp. Ja, jag vet. Tänk Rasmus, Bumbi, Gräddis tillsammans på en öde ö ihop med, då säger jag, Jojo och Q. Ja, det hade ju varit något. Jävlar, vilken femling det hade varit. Ja, det hade varit kul att se, va? Fan, vad är de? Man får inte bli polis om man har prickar i registret. Nej, det får man inte.
Ja, men det beror nog på när de prickarna var och vad man hade eller gjorde för någonting, tror du inte det? Jo, men samtidigt också så är det så här som jag fick lära mig, för jag gick på en vad ska man säga, folkhögskola och studerade just när det kom till vad heter det, polisämnen. Ja. Och där då så fick vi ju träffa väldigt många poliser och sådär då. Och de berättade liksom om deras roll i yrket och så vidare. Och det var ju liksom allting från gängkriminalitet till mordutredare och så vidare och så vidare. Och de sa ju det också där, att alltså samtliga sa det när jag ställde den frågan. Det är det liksom om man håller på med sociala medier. På ett sätt när man är offentlig, är det så jävla smart? Och då sa han det, nej, du har väldigt, väldigt mycket svårare att ta det in. Och med tanke på också då att Rasmusson är så pass stor som han har varit. Ja, men de gör ju någon sån här lämplighetsbedömning. Ja, exakt, exakt. De behöver ju bara titta på honom att, nej du, vi jobbar med barn, kära vän, så att du får stanna hemma. Barn ska inte ta hand om barn. Mm. Vad pratar vi om? Jag zonar ut. Jag skyller själv. Ja, det gör vi allihopa. Vi hjälper till oss själv snart. Ja. Piva allihop. Ja. Nej, please. Nu ska jag ta och titta på en movie tillsammans med min sambo. Har hon trampat klart nu på cykeln? Ja, nu räcker elen ett tag till. Ja, vad bra. Ja. Över filmen i alla fall, sen är det inte. Ja, så vi gör så här, vi kan göra senare där då, så blir det kanoners. Ja, men jag tar och stänger ner också. Ni allihopa får ha en underbar kväll och en trevlig helg. Ja, det får ni ha. Hoppas ni mår bra. Puss och kram, hej då. Tjingeling, badring. Hej, hej.